Ah, känner ju alla. Det låter ju otroligt jobbigt. Tyvärr har vi bara en garanti i livet. Och det är att vi alla kommer dö. Yes! Vad ska du använda pengarna till? Då krävs det enkla kommunikations- och beslutsvägar. Deathtech. En marknad som aldrig dör. Välkommen till ett nytt avsnitt av Draknäset Pitch Review 2024. I det här avsnittet så är det del 2 av 3 av den här topp 3-listan över de bästa pitcharna från Draknäset 2024. Så säger vi stort grattis till Natasha Asimiadis, grundare av Bauger. Vi kommer här gå igenom hur hon strukturerade sin pitch, vilka retoriska verktyg hon använde sig av och hur hon lyckades pitcha som ett proffs i sitt avsnitt av Draknästet 2024. Jag heter Natasha. Mitt första möte med döden var jag bara 16 år gammal. När min pappa plötsligt gick bort. Den här upplevelsen är någonting som har präglat mig och mina tankar och funderingar kring döden i hela mitt liv. Tyvärr har vi bara en garanti i livet. Och det är att vi alla kommer dö. Det här är ett typiskt sätt att använda sig av storytelling. Det vill säga där du berättar om händelser i ditt liv, personliga berättelser som du sedan anknyter till ett gemensamt problem. Och bara den här början av Natashas pitch skapar en otrolig stark känsla för hennes bakgrund. Men det skapar också en förståelse för vad som antagligen ska komma skall. För är det så att hon inte skulle pitcha någonting som var kopplat till döden så hade det ju varit orelevant att använda den här typen av story. Så det du behöver tänka på här, det är vad använder du för story när du ska pitcha in dina produkter, tjänster och erbjudanden? Och är de relevanta för situationen? För om vi ser så tydligt här så ser vi övergången från den här personliga, väldigt berörande berättelsen som Natasha börjar med. Så ser vi tydligt med den här meningen, övergången till att nu förankra till en gemensamt problem för en gemensam målgrupp. Och kika här, den här meningen är så fantastisk och den kommer här. Tyvärr har vi bara en garanti i livet. Och det är att vi alla kommer dö. Vi har alla en garanti i livet, vi alla kommer dö. Alla kan hålla med om det. Men där tar hon sin berättelse och kopplar in det och anknyter det till den gemensamma målgruppen. Jag hoppas därför att ni idag kommer vara extra nyfikna på att lära mig om deathtech. En marknad som aldrig dör. Bra där. Det finns flera saker som jag måste belysa med den här meningen, för den är outstanding. Det man måste tänka på här, hon har alltså en otrolig övergång här från ett tungt ämne där man ser den här empatiska människan som berättar om någonting sårbart till att sen bli lite finurlig och lägga in lite humor, lite skratt. Det är en otrolig känslomässig vändning som man dras med här. Och det kan du också använda till din fördel. Det vill säga, din berättelse med din pitch ska ju vara fylld av känslor. Och då måste du arbeta med kroppsspråk, med mimik. Så titta bara här på hur hon gör rent med ansiktsmimiken. Hon håller tillbaka lite till en början och sen börjar hon le. Sen, alltså det här med slogans har jag fått höra ibland frågor på. Hur gör jag en bra slogan? Hur gör jag en bra hook på bara en mening? Och det här är ju sån typ exempel på en grym hook. En grym slogan. Deathtech. En marknad som aldrig dör. Den sammanfattar på en mening på många sätt vad det är hon ska prata om. Vad det här handlar om. Death technology är ju det hon arbetar med på många sätt. Någonting som kanske inte är helt vedertaget. Men här har man ändå en förankring. Man förstår vad det här kommer att handla om. Och berätta på många sätt också marknadspotentialen. För det är ju så. Vi alla kommer dö, det är en sanning. Det här är ett behov som alltid kommer finnas. Så det här med att skapa slogan, ha en stark hook på en mening. Ta massor av inspiration från Natashas pitch. Dagens process att planera en begravning kan vara svår att förstå. Och den är tidskrävande för både begravningsbyrå och deras kunder. Det krävs 52 beslut för en begravning under svår emotionell tid. Hur kan du förstärka ditt budskap, din pitch, med fakta, med siffror? Typ exempel här. Alltså hur får man människor att förstå hur jobbigt någonting faktiskt kan vara? Här har du ett bra exempel på hur du kan göra det. Det krävs 52 beslut under svår emotionell tid kring för att fixa en begravning. Ah, känner ju alla. Det låter ju otroligt jobbigt. Yes! Och det är det du vill få dem att känna. Du vill få dem att känna, vad är smärtan i det här problemet kring begravningar? Hitta den här smärtan som din målgrupp upplever kring problemet som du löser. Och när anhöriga dessutom kanske utsprider över hela landet, då krävs det enkla kommunikations- och beslutsvägar. Bauger är en plattform
för enkel kommunikation och beslutstagande mellan begravningsbyrå och deras kunder. Vår tjänst ser till alla intressenter genom hela kundresan i en digital lösning. Enkelt förklarat hur produkten fungerar, vilka fördelar de har. Det här är någonting som många gör ett misstag på. Man pratar alldeles för mycket om detaljerna, hur den fungerar. Det du vill lyfta fram är vad är fördelarna, helst tre fördelar. Vad är fördelarna av min produkt, av min tjänst som du nu kan dra nytta av och som på många sätt också kopplar an till problemen och konsekvenserna som man precis har fått målgruppen och kunderna att förstå. Jag söker idag 500 000 för 2,5% av bolaget och pengarna kommer användas för att utveckla vår produkt och skala till att ha ledande marknadsposition. Tack! Och avslutningsvis, vad ska du använda pengarna till? Så många gör den här missen också. Man berättar inte, speciellt i investeringspitchar, man berättar inte vad pengarna ska användas till. Man bara säger, vi söker x antal tusentals miljoner kronor mot den här procenten i vårt bolag. Och sen är man tyst. Tack! Du ska alltid berätta, vad ska pengarna användas till? För det är en fråga som investerarna kommer att ha. Stort, stort grattis till Natasha för en grym pitch i Draknästet 2024. Du förtjänar verkligen en plats på den här topp 3-listan över de bästa pitcharna i Draknästet 2024. Vill du ha mer av Draknästet så kan du kika in Draknästet Talks, där jag intervjuar några av Sveriges främsta investerare och entreprenörer som pitchat i Draknästet, där du får deras tips rakt till dig. I nästa avsnitt av Draknästet Pitch Review, ja, då kollar vi på den sista pitchen som är på topp 3-listan över de bästa pitcharna från Draknästet 2024. Missa inte det. Tills dess, ha det fint.